Hejsan, det här är en presentation om orsaker till fattigdom och ohälsa av Jakob Björkengren. Om vi börjar fundera på definitionen av ordet fattigdom. Är man fattig när man svälter? Eller är man fattig när man inte kan gå på en idrottsaktivitet och köpa en ny iPhone? Det finns såklart olika syn på fattigdom beroende på var man bor. Men det kan också skilja sig inom ett land. En familj kan känna sig fattig om familjen bor i ett område där andra är mycket rika. Samtidigt som samma familj kanske hade känt sig rik om de hade bott i ett område som var ännu fattigare. Så man kan dela upp begreppet fattigdom i två olika begrepp. Mitt exempel ovan är kopplat till det vi kallar relativ fattigdom. Det handlar alltså om till exempel löneskillnader i ett land eller rikedomar i ett land. Någon som tjänar väldigt lite jämfört med snittet kan klassas som fattig i just det samhället. Den här gränsen är olika för olika länder. Men man brukar räkna om man lever under snittet för medelinkomsttagaren i samhället i stort. Det är sammanfattningsvis en upplevelse, en känsla av att inte ha råd med allt annat som andra människor har råd med. Vilket då gör att man hamnar utanför samhället. Den relativa fattigdomen kan jämföras med absolut fattigdom, som är en gräns som FN tagit fram. Gränsen för vad som är fattig enligt FN är om du tjänar under 1-2 dollar om dagen, vilket är cirka 10-20 svenska kronor, eller kanske 2 euro. Och det är ofta den bilden man tänker sig när man ser den här typen av bilder på barn som svälter. Men det finns alltså lite olika definitioner av begreppet. Men jag tänker enbart hålla mig till den absoluta fattigdomen. Varför svälter människor? Ja, naturligtvis svälter människor av olika anledningar. Det kan vara överbefolkning som gör att det finns brist på arbeten, slumområden som orsakas av att miljoner människor söker sig in till städerna för att försöka få ett bättre liv. Och det gör ju att man kanske inte hinner bygga ut samhället, infrastrukturer som till exempel avlopp och vattenledningar som gör att det blir väldigt dåliga förhållanden att leva i. Det kan också vara krig och konflikter som gör att människor tvingas fly, överge sina hem. Bristen på mat som kan ha många olika orsaker är också en anledning till att människor svälter. Sjukdomar som gör till exempel att barn förlorar sina föräldrar och att samhället förlorar en väldigt viktig del i form av arbetskraft om de vuxna inte överlever på grund av sjukdomar. Det gör ju också att samhället inte kan bygga upp ett välfärdssystem som kan skydda de svaga i samhället och bygga upp ett bra skattesystem till exempel. Så att sjukdomar har ju en väldigt stor avgörande insats om ett land drabbas av till exempel en HIV-epidemi. Bristande kunskap kan ju göra till exempel att man saknar bra kunskap om odling, sjukdomsrisker, jämställdhet. Bristande resurser och material gör att man inte kan tillgodogöra sig sina egna resurser. Man kan till exempel inte utveckla och förädla sina råvaror utan man säljer råvarorna och sedan kanske man måste köpa tillbaka de förädlade. Det vill säga att man säljer tobak till exempel och så köper man tillbaka cigaretter, vilket är en väldigt olönsam affär. Det är bättre att köpa, att kunna göra sina egna cigaretter. Naturproblem skapar svåra förhållanden och gör att människor förlorar skördar, till exempel mat, svåra tillgång till rent vatten. Här ser vi en bild på översvämningarna i Bangkok som var för ett par år sedan. Var svälter då människor? Jo, utvecklingen har gått snabbt framåt och vi har faktiskt minskat den extrema fattigdomen mycket under de senaste åren. FNs millenniemål som siktar mot att utrota den extrema fattigdomen har delvis lyckats då den har minskat. Men kampen fortsätter under de kommande 15 åren då man sätter upp nya mål till 2030. Det finns dock en klar tendens
mot att det som svälter lever på landsbygden. Cirka 70% av de som svälter lever på landsbygden. Och de allra flesta områden i världen har utvecklats relativt snabbt. Men läget i länderna söder om Sahara, som till exempel Sudan, Niger, Etiopien och Kongo, där är läget fortfarande mycket dåligt. Vi kan se på den här kartan som visar bruttonationalinkomsten i världen. Det är det sammanlagda värdet av allting som ett land har tjänat in på ett år. Och detta är då per person. Och då ser man att de här länderna, jag ska ta fram en annan bild för att visa mer i detalj. Om vi ser på en annan bild här så ser vi att det är de länderna söder om Sahara. Saharaöknen ligger här och de länderna söder om Saharaöknen har det väldigt dåligt ställt. Det är de brandgula eller mörkbruna länderna. De har det väldigt dåligt ställt. Om man jämför med resten av världen som går mot lite andra färger då, som visar att de har det lite bättre, lite högre BNP. Men man ska också ha i åtanke att det är inte alla länder i Afrika. Vi ser att det skiljer mycket i färg. I Nordafrika till exempel så finns det länder som har kommit längre i utvecklingen och tjänar mer pengar per person. Och södra Afrika också det relativt bra ställt. Och även vissa delar i Mellanafrika som till exempel Gabon har också kommit relativt långt i utvecklingen. Och har en hyfsat bra BNP. Om vi ser på en annan karta som är HDI-index, som betyder Human Developing Index, som handlar mer om läskunnighet, förväntad levnadsålder och utbildning till exempel, så ser vi även här att de länderna i Mellanafrika ligger väldigt dåligt till. Det är en skala från 0 till 1, där 1 är bra och 0 är inte alls bra. Så ser vi att många länder ligger kring mellan 0,3 och 0,5. Och då visar det även där att det är inte bara att de inte får in så mycket inkomst, utan de har också väldigt dåligt ställt själva befolkningen. En mycket viktig aspekt av fattigdomen är att den alltmer har orsaker som dels har naturliga orsaker, men allt oftare på grund av människans påverkan på naturen. Våra utsläpp och naturutnyttjande har gjort att naturen påverkats, och det har lett till att temperaturen ökar på jorden, vilket leder till att öknar breder ut sig. Sjöar försvinner, jordbruksmark blir otjänlig, sötvatten försvinner och översvämningar och hårt väder ökar. Det här leder allt ofta till att människor förlorar extremt viktiga faktorer som till exempel tillgång till rent vatten, tillgång till boende, tillgång till odlingsmark och mat. Det här gör också att människor dör, och det är någonting som framförallt den rika världen måste ta på sig. Jag ska visa en liten avslutningsbild som visar hur mycket som de olika delarna i världen släpper ut i form av koldioxid. Om vi fördelar, jag har gjort upp satt ut sju stycken gubbar, varav den här till höger är den rikaste delen i världen. Den här är den näst rikaste delen och den här är den tredje rikaste. Och de här är de absolut fattigaste. Om vi ser här på hur mycket utsläpp som den rika delen släpper ut, så är det en ganska hög stapel av legobitar. Den näst rikaste delen släpper ut ungefär hälften så mycket som den rikaste delen. Och den tredje rikaste släpper ut ungefär hälften av den näst rikaste. Och så är det om vi fortsätter ner. Och de som är absolut fattigaste delar på en liten legobit. Och det här skapar också ett moraliskt dilemma, då den rika delen av världen inte vill att de andra fattiga delarna ska släppa ut lika mycket som de själva, för då går ju planeten åt skogen. Så att då måste ju de själva minska utsläppen, för att det är väldigt svårt att peka och säga att nej, de här får inte släppa ut, men vi får.
Och de här länderna här tycker ju att de har lika stor rätt att släppa ut lika mycket som den rika delen av världen när de är på väg framåt och industrialiseras, vilket de håller på att göra just nu. Så att det är viktigt att alla hjälps åt att stoppa utsläppen av koldioxid, eftersom att planeten inte kommer kunna klara av att ta upp koldioxiden utan att det får väldigt ödesdigra konsekvenser på växthuseffekten. Så om vi sammanfattar hela presentationen så finns det väldigt många olika orsaker till att folk är fattiga. Och vi ska inte glömma bort att vi har kommit väldigt långt vad gäller bekämpandet av fattigdomen. Finns en hel del kvar att göra. Men det är också viktigt att ta i beaktande de riskerna som finns i framtiden och de kommande hot som vi kommer ställas inför vad gäller växthuseffekten. Jag tackar för att ni har lyssnat och hoppas ni att ni har tagit till er en hel del av det jag har berättat. Hej då!